Frans Brorsson väntar vårsäsongens sista match, Östersund på bortaplan. Din bild av motståndarna? Det är ett lag som vi spelar mycket boll. Har tagit sina poäng mot bra lag. Vann Göteborg hemma. Vill spela boll hela tiden. Så det blir en intressant match. Vi kollade på dem lite igår. Och ja, det känns bra om vi har plan redo för att gå upp dit och ta våra tre poäng. Om man tittar egentligen på allsvenskan generellt, båda nykomlingarna, både Jönköping Södra och Östersunds FK, båda två vill spela boll. Vad tycker du om det? Det är kul. Vissa lag som kommer från Superettan vill spela brunkarfotboll och tjätta. Dessa två lagen vill spela, och det fick vi se mot Jönköping. Men den här gången ska vi se till att vinna. Men det är kul att de vill spela boll. Och oftast nykomlingar brukar ta poäng i början av säsongen. Sen när de tappar lite poäng, så det är väl dags att de ska tappa mot oss nu här. Som du ser det, vilken fördel finns det när man möter motståndare som vill spela boll? Vilka fördelar? Det är väl att vi kan straffa dem ännu mer, pressa dem högt. Vill de ändå spela, försöka vinna bollen högt upp i banan. Så det är väl fördel för oss. Sen kan nackdelen vara att de kan spela ur situationen och kan bli farligt åt andra hållet. Men vi är bra när det gäller att pressa högt, så det känns bra. Malmö FF kommer till spel med tre raka vinster, bland annat sista 2-0 mot Falkenberg. Östersund kommer till spel med en förlust 5-0 mot Sundsvall. Hur mycket tror du det spelar in de tidigare omgångarna? Jag tror faktiskt inte spelar så mycket roll faktiskt. Det är liksom, detta är den största matchen för dem i år, tror jag. Och det är liksom, Malmö har varit Champions League, vunnit SM-guld de senaste åren. Kom upp till Östersund som precis kommit upp i Allsvenskan. Så det blir väl, jag vet inte om de brukar fullsatt, men jag antar att det kommer rätt mycket folk. Och för dem är den kanske största matchen i år. Så jag tror de laddar om på ett bra sätt. Och det ska vi också göra. Det känns bra, vi har spelat bra. Höll tätt bakåt, gjort många mål framåt. Så jag bara fortsätter med det, så går vi förhoppningsvis, eller vi ska hålla serieledningen och gå in i sommarboll med en serieledning. Hur viktigt hade det varit? Det är att otroligt skönt. Känna att man gjort sitt jobb. Är vi inte serieledning efter morgondagens match, så känns det som, ja, de har inte gjort vårt jobb helt enkelt. Så vinner vi imorgon, så har det en bra början. Så har vi, kan vi ha en chans i mest också. På temat att göra sitt jobb, Malmö FF är det laget som släpper in minst mål. Du är mittback. Vad vill du säga är framgångsreceptet? Jag vet, alla jobbar för alla. I början vi hade lite tufft, fick några baklängesmål. Men nu känns det verkligen som alla jobbar för alla. Och vissa matcher har jag Karri haft en lugn resa, och det är de framför som gör jobbet. Så det är liksom, man kan få mycket låg och spela mittback och hålla nålan. Men det är en laginsats. Alla fast situationer och alla jobbet. Och det är liksom de, det är forwards och mittfältet som börjar med pressen. Och sen så gör de ett bra jobb, så får backlinjen en lätt resa helt enkelt. Om vi blickar framåt, vilken matchbild tror du vi får se imorgon? Och vad tror du krävs för att Malmö FF ska vara serieledare även när matchen blåses av? Jag tror att Syn kommer försöka spela. Men att vi kommer ha mest boll, tror jag. Hoppas att vi får tidigt mål som mot Falkenberg, så vi kan spela ut. Och då vet jag att kommer att rulla på. Och för att vinna matchen så krävs det att vi är effektiva när vi får chansen och gör jobbet, gör det hårda jobbet som alla har pratat om. Och det har vi gjort om matchen har vunnit. Så hårt jobb och effektiva där framme, så är vi serieledare i kväll också, i morgon kväll.